Ja, hej allihopa. Johan Wallin heter jag. Jag är programansvarig och också projektledare på en ganska nyinrättad myndighet som heter Skolforskningsinstitutet. Jag hoppas att alla här känner till oss. Vi är en liten myndighet, vi är bara 14 personer. Men vi tror att vi kommer kunna göra skillnad i skolan och i förskolan. Jag börjar med att visa er vår instruktion. Det är ju det centrala dokument som styr vad vi ska göra. Och det finns ganska viktiga ordval och skrivningar här som jag gärna skulle vilja uppmärksamma. Vi ska bidra till att de verksamma inom skolväsendet ges goda förutsättningar att planera, genomföra och utvärdera undervisningen med stöd av vetenskapligt underbyggda metoder och arbetssätt. Det är alltså de verksamma i skolan som vi är till för. Och nu har jag förstått att de flesta här är politiker, men vår främsta målgrupp är alltså lärare och förskollärare och andra verksamma i skolan. Vi ska bidra till goda förutsättningar för barns och elevers utveckling och lärande samt till förbättrade kunskapsresultat för elever. Så vi jobbar också med undervisningsmetoder kan man säga. Det är allt eller faktorer, metoder, arbetssätt som påverkar undervisningen. Inte skolsystem eller sådana saker. Det här är vad vi gör och ska göra. Det är fyra huvuduppgifter. Vi ska göra forskningssammanställningar. Och vi använder då en speciell metod för detta som man kallar för systematiska översikter. Och jag kommer berätta lite grann vad det är och hur de skiljer sig kanske från andra typer av forskningsöversikter. Vi ska också identifiera kunskapsluckor som vi brukar säga, eller forskningsbehov. Och det främsta instrumentet för att identifiera de forskningsbehoven, det är genom att göra forskningssammanställningarna. De kommer också att visa på områden där vi inte kan ge några säkra svar. Vi har också en liten budget för att utlysa och fördela medel för praktiknära forskning. Och vi ska sprida och göra forskningsresultaten tillgängliga. Jag sa ingenting om mig själv mer än vad jag jobbade med, men bara jättekort. Jag har själv bakgrund som forskare inom neurovetenskap och har sedan de senaste 10 åren på lite olika sätt och med lite olika målgrupper jobbat med att sammanställa forskning. Bara väldigt kort. Jag är också en vit man och har alltid haft glasögon, men nu är jag starropererad så att de är borta. Men det här är ju ingen teknikkonferens och jag ska inte heller prata om programmering. Om vi börjar med, vi brukar använda ett begrepp som vi kallar för evidensinformerad praktik. Bara diskutera lite vad det kan innebära. Man kan väl säga, och det här har ju inte undgått någon, att det finns numera en väldigt tydlig och ofta väldigt uttalad ambition om egentligen att alla, särskilt offentliga samhällsverksamheter, ska vara evidensbaserade. Jag satte det inom sådana här citationstecken. För att man tar nästa steg sen och frågar vad betyder då det, så kan man i alla fall konstatera att det finns långt ifrån någon samsyn kring exakt vad detta ska innebära. Om vi då hoppar över till vårt område, skola och utbildning, så skrev man ju in i skollagen att utbildningen ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. För många lärare är ju det faktum att man så att säga ska ta hänsyn till forskning i hur man utformar sin undervisning ingen nyhet. Men det väcker ändå ganska många frågor kan man säga i debatten. Vad menas egentligen? Är det någonting som har hänt nu som vi ska göra annorlunda mot hur vi gjorde tidigare? Hur ska det gå till? Vems ansvar är detta? Jag var med, jag har också bakgrund och jobbat som tjänsteman i riksdagsförvaltningen. Jag var med och gjorde en studie för utbildningsutskottet. Där man frågade i den studien lärare i vilken mån de anser att det ingår i deras arbetsuppgifter att ta hänsyn till forskning. Och så mycket som hälften av lärarna i den här undersökningen som var representativ för hela Sverige svarade att man inte tyckte att det var en del av ens jobb. Ja, bara en liten kort historik om det vi brukar kalla då för forskningssammanställning eller forskningssyntes. Man säger också ofta research synthesis på engelska. Det har ju varit en del av forskares uppgifter och verksamheter sedan urminnes tiden att på olika sätt sammanställa kunskap inom sina fält. Ofta det man brukar kalla för en traditionell eller en narrativ översikt. Vilken då skiljer sig på vissa väsentliga punkter från det vi då kallar systematiska översikter. En viktig milstolpe i utvecklingen var
där man myntade och lanserade en metod som man kallar för metaanalys, som nästan alla i Skolsverige har hört idag. Man kanske inte vet detaljer om vad det innebär, men i och med det enorma genomslag som John Hattie fick, som egentligen är en meta-meta-analys eftersom han då har sammanställt ett antal meta-analyser, en nivå till upp alltså. Men med det enorma genomslaget så är meta-analys någonting som nästan har blivit en del av vardagsspråket. Det är en statistisk metod egentligen för att väga samman framförallt effektstudier då, och få en genomsnittlig effektstorlek från ett antal olika studier. Och det förnuliga här är att den metod man hade använt innan metaanalysen så att säga uppfanns var ofta att man bara tog ett medelvärde av medelvärden. Det vill säga att studiens storlek eller studiens precision, så som vi forskare brukar prata om, fick ingen betydelse i den här sammanställningen. Men metaanalys är ett sätt att väga olika studier olika vikt beroende på hur man kan säga hur väl genomförda de är. Det var en amerikansk statistiker då, som heter Gene Glass. Och det som också är lite intressant att veta, jag ska berätta om det sen, att medicinerna tog liksom hela det här fältet nästan helt och hållet. Men Gene Glass var verksam inom utbildningsområdet och inom psykologiområdet. Det kan vara lite kul att känna till. Sen har det skett en enorm utveckling då efter detta inom området systematiska översikter från 80-talet och framåt. Vi har den, jag vet inte om ni känner till den, men inom medicinen en organisation som heter Statens beredning för medicinsk och social utvärdering numera, som har funnits sedan 1987. De arbetar då inom hälso- och sjukvårdsfältet med samma metod då som vi på Skolforskningsinstitutet gör. De är den äldsta och fortfarande aktiva organisationen inom medicinfältet i världen faktiskt. En annan viktig milstolpe var då framväxten och lanserandet av det man kallar för Cochrane Collaboration, som är ett nätverk då där man bestämmer för att man ska använda vissa principer för att sammanställa forskning för att göra det på ett säkrare sätt. De bildades 1992. Det har funnits en parallell utveckling även om den inte har haft samma genomslag. Och ett exempel på den är ett centrum som heter Epicenter i London då, som har funnits sedan 1993, som faktiskt också har använt dessa metoder för inom utbildningsområdet, även socialt arbete och kriminalvård. Jag var föreläste för polismyndigheten för några veckor sedan, som också nu gör stora insatser i hur polisarbete kan bli mer evidensbaserat. Campbell Collaboration, som hänger nära samman med Cochrane, är ju då ett initiativ inom då de andra ämnesområdena, utbildning, socialt arbete, kriminalvård bland annat. Bara för att få en liten kort historik. Nu tänkte jag bara gå in lite grann på hur vi, och det är inte bara vi, utan hur man kan se på begreppet evidens. Just för att det är också någonting som ploppar upp i skoldebatten ganska ofta på olika sätt. Folk har väldigt olika bild om vad det betyder, vad det kan betyda, vad det bör betyda etc. Vi har gjort lite enkelt för oss att vi säger att evidens, med evidens avses vetenskapligt stöd. Och det betyder att evidensbaserad kunskap, det är kunskap som härrör från forskning. Ingen annan typ av kunskap då. Jag kommer tillbaka till det här lite till, men vetenskaplig grund också då som skrevs in i skollagen. Där har ju folk kanske, om vi nu koncentrerar oss till det och lämnar den här beprövade erfarenheten en stund, så har ju också många undrat då, vad är det som ska ha en vetenskaplig grund? Och om man tittar på förarbetena till den lagen så framgår att det är då både ämnesinnehållet och det är skolans arbetssätt och metoder. Vi kommer då bara jobba med arbetssätt och metoder för undervisningen. Vi kommer inte göra någon översikt som kan bevisa att Darwins evolutionslära har en bättre grund än intelligent design eller skapelseberättelsen. Det får andra göra. Men målet med detta är ju då att det är den bästa tillgängliga kunskapen som ska genomsyra arbetet i skolan. Och det som är viktigt att komma ihåg är ju då att kunskap från forskning kan ge mycket väsentlig vägledning och insikter för hur man ska utforma sin praktik. Men forskningen har inte alla svar, vilket kan bero på en mängd olika saker. Det finns naturligtvis massa saker som
som görs i skolan som ännu inte har testats i ett vetenskapligt sammanhang. Det är en sak. Det finns massa frågor man har där kanske forskning inte är det lämpligaste sättet att söka kunskap på. Det kan finnas etiska och praktiska skäl till att vetenskapliga studier är svåra att genomföra. Det betyder ju inte, som man ibland kan höra, då ska det inte göra, ska inte göra någonting. Så kan man inte utforma en praktik. Det var någon som hade skrivit någonstans att metoder som saknar evidens ska icke användas. Men då får vi kanske inte så mycket kvar. Man måste också komma ihåg att kunskap är liksom en färskvara. Det tillkommer ny kunskap hela tiden. Vilket innebär att det behövs ett system i skolorna för att hela tiden kunna, så att säga, fånga upp vilken kunskap som finns och hur man då kan utforma och bygga upp sin undervisning på bästa sätt. Och att man gör det med en regelbundenhet. Som jag redan har sagt, andra källor till kunskap än forskning är också viktiga för utformningen av praktiken. Och även om då inte vi på myndigheten jobbar med dem, så är det viktigt för oss att föra fram det. Kollektiva erfarenheter, eller det man då kallar för beprövad erfarenhet, även om väldigt många också har frågor om vad det nu innebär exakt, men det går inte in på nu. Den individuella yrkesskickligheten är naturligtvis helt central för att vara en bra lärare. Men också det som lyfts fram då och då, ganska ofta ändå, som är väldigt centralt, är att man har möjlighet att anta ett kritiskt förhållningssätt. Att våga ifrågasätta de metoder man använder. Våga pröva nytt utan att riskera att det blir en experimentskola. Och att då med viss regelbundenhet försöka bedöma hur en god undervisning byggs upp utifrån bästa tillgängliga kunskap. Om vi då ser hur vi har resonerat kring våra systematiska översikter, så finns det också väldigt mycket fördomar kring att ja, men det där med forskningssammanställning, tittar man bara på en viss typ av frågor om effekter till exempel. Man ska bara titta på vissa studieupplägg, som man säger, eller design, forskningsdesigner. Jag har säkert hört att man ska bara titta på randomiserade, kontrollerade studier. Det är också ett lite omodernt sätt att se på det, skulle jag säga. Jag skulle vilja hävda att det finns absolut inte någon absolut evidenshierarki. Utan det är frågan man har som avgör vilket forskningsupplägg som är det mest lämpliga för att finna ett svar. Så att vi kommer att titta såväl på effekter som på uppfattningar, upplevelser eller mekanismer och processer, som man brukar tala om. Alltså vad händer när man använder ett visst arbetssätt? Vad sker i klassrummet? Hur ser interaktionen ut? Etc. Vi tror att den typen av kunskap och insikt kan vara nog så viktig för våra målgrupper. Men som jag sa, det är frågan som styr vilken typ av forskning som ska inkluderas. Det är också viktigt att poängtera hur vi ser på våra framtida produkter. Vi har ju inga produkter att redovisa idag. En systematisk översikt ska vara ett stöd i utvecklingsarbetet. Vi kommer inte ta fram någon normerande lärobok. Jag kommer återkomma till det lite grann, hur man då kan se på skillnaden mellan en slutsats utifrån ett vetenskapligt underlag eller en rekommendation till exempel, som kan innehålla massa andra dimensioner. Politiska avvägningar till exempel, ekonomi eller etik eller prioriteringar av andra slag. Men politikerna ska göra sitt jobb och forskarna ska göra sitt jobb. Okej, om jag då talar lite om den systematiska översikten, jag hoppas att det inte ska bli för torrt och tråkigt. Syftet med en systematisk översikt är då att sammanställa den bästa tillgängliga vetenskapliga kunskapen som finns inom ett visst område eller relation till en viss fråga vid en viss given tidpunkt. Det vill säga, man måste också tänka på att de översikter som vi tar fram, de kommer också att behöva uppdateras i framtiden när vi får veta mer. Kort ska jag bara säga, det är två viktiga principer då som skiljer, kan man säga, den systematiska översikten från en traditionell översikt. Det betyder inte att traditionella översikter inte är bra. Men den systematiska, där har man väldigt rigorösa procedurer för att söka sin litteratur. Och det är också så att alla arbetsmomenten som jag kort kommer beröra här följer då en särskild process, kan man säga. Med ett protokoll nästan.
Men därmed får man inte missuppfatta och tro att det är ett alltigenom maskinellt arbete. Får man också höra ibland kritik mot det här arbetssättet. Och att det bara stoppa in frågan i ena änden på maskinen så får man ett svar. Så är det inte. Det sker massor med bedömningar hela tiden av människor. Och det viktiga är då med transparensen här. Att alla de arbetsmomenten, alla resonemang som förs för att komma fram till en slutsats. De redovisas på ett öppet och begripligt sätt. Så att alla läsare ska kunna förstå. Aha, de resonerade så. Ja, men jag kanske tänker delvis på ett annat sätt. Den möjligheten ska finnas. Det finns ofta inga enkla svar. Och då måste man luta sig på bedömningar. Men målet. Vi strävar efter förstås så säkra och opåverkade slutsatser som möjligt. Och där har jag redan sagt att det ska ligga till grund för professionella bedömningar. I alla fall lite färg. För att beskriva arbetsgången i sån här då. Man börjar med en fråga. Och jag ska berätta hur vi formulerar våra frågor sen. Sen dammsuger man då all världens forskning som man hittar i relation till den här frågan. Sen sorteras och gallras den, silas den på olika sätt i olika steg. Därefter ska vi kritiskt granska den litteratur som blir kvar. Och bedöma kvaliteten. Sen ska man lägga det här pusslet, det kallar vi för en forskningssyntes då. Och förhoppningsvis komma med så tydliga slutsatser att de skulle kunna avslutas med ett utropstecken. Det här är ett annat sätt att se på processen bara. Vi jobbar ju i projektgrupper då. För att, ja dels så är vi bara 14 personer. Och en sån här typ av verksamhet för att den ska bli bra måste göras med forskare som kan det speciella ämnesområdet mycket väl. Så att vi måste tillsätta projektgrupperna beroende på vilken fråga vi har. Sen kommer själva frågeformuleringen. Så gör man en litteratursökning. Relevans och kvalitetsbedömer det här materialet då i ett antal steg. Och sen finns det olika metoder för att sammanställa och syntetisera det här då. Och genom hela den här processen som är ganska lång. Det är också någonting som vi måste försöka komma ihåg och förklara. Att man gör inte en systematisk översikt på 3 månader. Utan det är ganska långa processer. Men vi tror ju att det är värt den tiden i slutändan. Just för att få ett mycket tydligare svar. Så att vi har också olika system för att säkra både vetenskaplig kvalitet och relevansen. Under hela den här processen. Men jag ska hoppa tillbaka ett litet steg bakåt. Just hur vi då gör och har gjort för att första steget ta fram vår övergripande inriktning. Jag kommer nämna sen vilka översikter vi har på gång. Vi har gjort en behovsinventering där vi träffade så många vi kunde mäkta med. Det var ett 100-tal lärare, förskolepedagoger, skolledare, förskolechefer. Och vi hade dialog med centrala aktörer. Vi träffade de här verksamma i fokusgrupper och ställde ganska öppna frågor kring vilka osäkerheter, vilka utmaningar man ser i sin vardagliga praktik. Och som sagt så smälte vi samman detta material med en dialog med mängder av centrala aktörer, skolmyndigheter och andra organisationer. Vi gjorde då en analys som resulterade i att vi tog fram ett antal teman, övergripande teman inom vilka det fanns mängder med olika frågor. Vi har ett enormt material med frågor från den här studien. Sen sattes det igång ett antal förstudier då, där vi både hade en viss, då hade vi ett grepp ifrån behovsinventeringen vad man hade behov av mer kunskap. Men vi var också för att kunna komma i mål med ett sånt här arbete så var vi tvungna att skaffa oss en uppfattning om det går att genomföra en systematisk översikt. Att det finns forskning till exempel då. Och sen ska jag säga att våra besluten om de inriktningar som vi ska ha på våra översikter tas av någonting som heter Skolforskningsnämnden. Som är ett antal personer, forskare och verksamma utsedda av regeringen. Som då kan man säga har ett uppdrag att vara ett öra mot marken. Så Skolforskningsnämnden tog sedan beslut om den övergripande inriktningen. Projektgruppen då, som jag redan har berört, består då, när vi då har den övergripande inriktningen, då rekryterar vi externa forskare inom just dessa områden. Vi har ju då själva på myndigheten kompetens inom projektledning och vi har metodkompetens för hur man gör en systematisk översikt. Det är inte alltid forskarna så att säga själva har jobbat med den typen av metod.
Vi har också då, eftersom jag nämnde det här litteratursökningssteget är verkligen en nyckelfunktion i det här arbetet, så har vi speciella personer på myndigheten som är informationsspecialister. De vet exakt hur många databaser som finns inom olika områden, exakt hur de är uppbyggda, hur man ska söka, hur man ska kombinera block av sökord på olika sätt. Det här är liksom datalogiskt tänkande. Så att i den mån arbetar vi med programmering. De skriver egentligen ut algoritmer för att göra en så noggrann sökning som möjligt. Vi har också administrativt stöd. Men det kan vara bra när vi har nämnt skolforskningsnämnden, men genom den här processen så har vi möjlighet att ta hjälp både för att säkra relevans och kvalitet. Vi har det vetenskapliga rådet som är en samling forskare som ska kunna hjälpa oss. Vi har också referensgrupper av verksamma, externa granskare, vi har folk som kan kommunikation och sådana saker. Så att vi försöker bygga upp en så bra organisation som möjligt kring detta. Nu tiden rinner iväg säkert, men jag ska snabbt bara berätta hur vi formulerar frågor. Vi använder oss av vad vi kallar för meningsbärande element. Vi bestämmer då vilka ska ha deltagit i en studie för att den ska kunna få vara med. Det kan vara ålder eller årskurser. Vilka arbetssätt ska ha tillämpats? Kan man bestämma då? Vi ska titta just på de här arbetssätten. Vilken typ av resultat har betydelse? Vi bestämmer då att för att en forskningsrapport ska kunna vara med så ska den ha rapporterat resultat avseende precis detta. Och vilket sammanhang det ska ha gjorts då. Sen kan man även då sätta upp olika exklusionskriterier som vi kallar det. Ett tekniskt ord så. Men det kan också vara tekniska, pragmatiska kriterier. Som att man bara går tillbaka ett visst antal år i tiden etc. Ska jag börja hoppa lite? Eller? Tiden blir mycket. Ja, just det. 5 minuter, ja. Okej, men jag tror jag hoppar den där ändå. Man har gjort sin litteratursökning. Då ska man göra det här som vi kallar för relevans- och kvalitetsbedömning i ett antal steg. En databassökning då kanske ger, kopplat till en viss fråga, kan ge flera tiotusentals träffar. De ska sedan då sorteras utifrån information i titeln på den här forskningsrapporten och ett abstract eller sammanfattningen då. Så det är första sorteringssteget. Och då får man bort det allra mesta. Som man bedömer, det var inte relevant. Därefter gör man en motsvarande bedömning fast då utifrån fulltext. Så att det blir väldigt många sidor ändå att läsa. Och i slutändan gör man sen då en kvalitetsbedömning av fulltexten. Vilket egentligen betyder att om det visar sig att vi har relevanta forskningsrapporter vi har hittat. Men som vi då av olika skäl bedömer inte håller kvalitet. Så kan de exkluderas från översikten. Och det redovisas mycket öppet och tydligt sen i rapporten hur man har resonerat. Det är också viktigt att komma ihåg här då, för det är många som kan vara oroliga för det ibland, att en studie exkluderar framförallt forskare. En studie som exkluderas för att den inte är relevant för översikten betyder inte alls att det är dålig forskning. Det kan vara alldeles lysande forskning, men den kan inte besvara frågan som vi har då. Okej, bara kort här. Vad är liksom själva poängen med den här kvalitetsbedömningen då? Ja, vi brukar tala om trovärdighet, tillförlitlighet och överförbarhet. Vi försöker göra det här för grupper som er. Forskarna talar om validitet, reliabilitet, generaliserbarhet. Det betyder egentligen, vilken utsträckning har man undersökt det man avsåg att undersöka? Kan man tycka var självklart, men det är inte alltid det så. Man ställer en fråga i en forskningsrapport, sen kanske man svarar på något helt annat. Det är inte okej. Okay. Hur precis då, om det är en effektstudie till exempel, eller fullödigt och rikt på innebörd i det här svaret, eller resultatet. Det är också en kvalitetsdimension. Om och i så fall på vilket sätt resultatet pekar ut över sig självt. Det ligger ju i sakens natur, man tror på så att säga en myndighet som oss, att det vi tar fram i forskningen ska ju ha betydelse också för andra. Det vill säga man måste ansluta sig till någon form av tro på att resultat som har tagits fram i ett visst sammanhang ger en mening i ett annat sammanhang. Annars är det vi gör helt meningslöst. Är ni med på det? Vissa som säger att kunskap är så beroende av kontext att den har bara värde i det som studerades. Men då finns ingen anledning att någon annan ska läsa det. Försöka vara lite provokativ också. Okej, sen gör man en syntes. Jag går inte in på det utan jag ska säga det här är sista bilden sen jag har en liten film. Slutsatserna då ska svara på frågan om vilket vetenskapligt stöd som finns för de metoder och arbetssätt som har
undersökt. Och som jag redan har sagt, vi ser slutsatser är inte samma sak som rekommendationer. Forskarna ska göra sitt jobb och sen ska politikerna använda det som ett viktigt underlag och lärarna i det här fallet också. Men kanske är tvungna att ta hänsyn till andra bedömningar, olika förutsättningar som krävs till exempel. Det kan inte vi göra. Okej. Okay. Ja, det här är de fem första översikterna. Vi har inga resultat redan, därför gör jag ingen stor sak av just översikterna. Men här får ni en känsla för vilka områden som de lärare vi träffade och centrala aktörer har lyft upp. Då. Är det okej? Okay? Nu har vi den här. Ska vi se om jag får igång den då? Det här är en sammanfattning, hoppas jag, av det jag har. Skollagen säger att utbildningen ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Samtidigt runt om i världen pågår forskning om lärande och undervisning. Den bidrar med viktiga kunskaper om hur förskolan och skolan kan arbeta för att hjälpa barn och elever att utvecklas och lära sig på bästa sätt. Alla som arbetar med undervisning behöver ha de bästa förutsättningarna för att kunna göra sitt jobb. Lärarnas kunskaper och erfarenheter är väldigt viktiga för skolan. Men ingen kan veta allt. Frågorna är många. Till exempel, hur kan vi bäst möta barns och elevers olika behov? På vilket sätt kan digitala hjälpmedel stödja lärandet? Och hur ger vi bäst eleverna återkoppling på deras lärande? Med så många olika frågor och forskningsrapporter är det svårt att veta var man ska börja. Vad ska man välja? Och hur ska man göra? Tänk om det fanns någon som hade tid att samla in, läsa, granska och sammanställa innehållet i olika forskningsrapporter. Någon som kan tyda informationen och skapa systematiska översikter som ger en bra överblick, nästan som en karta. Så att lärarna kan använda sin kunskap som en GPS och ta ut riktningen. Och tänk om forskarna, kartritarna och lärarna fick möjlighet att prata med varandra. Då skulle de lättare kunna dela kunskaper och erfarenheter. Alla skulle bidra och hjälpas åt. För världen förändras ju ständigt. Och nu finns det äntligen någon som kan påbörja det här tidskrävande arbetet. Någon som kan göra om informationen till kartor så att barn, elever och lärare tillsammans kan ge sig ut och upptäcka världen. Någon som dessutom kan ta initiativ till och finansiera praktiknära forskning inom viktiga områden i förskolan och i skolan. Vi har satt igång och just nu arbetar vi med att ta fram systematiska översikter inom de här områdena. Kom och träffa oss på Skolforskningsinstitutet, skolfi.se.